Alla människor, idag är det någonting. Och det var över en månad sedan jag fyllde år. Jag fyllde 17 den 2 juli. Och ja, jag har inte gjort någon hal än på vad jag fick, för att det inte blivit av. Men nu så tänker jag att jag kör och visar vad jag fått. Och jag är förkyld om nu, för jag låter som en hes kråka liksom. Och som alla andra säger, så jag är inte där för att skryta, utan det är ju bäst för att visa upp alla de här fina presenterna jag har fått. Och jag tycker att det är en kul grej liksom. Så att det är inte för att liksom, ja, men kolla här vad jag fick där liksom, okej. Jag tänkte börja med den största presenten jag fick, och det var ett Xbox One. Min baby, jag måste. Men jag fick ett Xbox One helt enkelt, och jag är så himla glad för det, för nu har jag någonting att göra på mitt rum. Alltså, jag är så glad över det här. Jag älskar att spela Xbox och sådana där saker, så att jag blev skitglad när jag fick det. Och det är också sånt här Halo som man kan, som hör till, som man kan ladda ner gratis. Och till det så fick jag GTA 5, vilket är liksom ett av mina favoritspel. Jag älskar att spela GTA, så att jag blev skitglad, så kan jag spela det själv, och det är så kul. Jag har redan hunnit ganska många uppdrag, så det är fett kul. Sen så fick jag ett vitt nagellack från OPI, och det heter hur säger man det? Jag vet inte, det borde ju vara Alpine Snow, men det kan det väl inte vara, heter det det? Annars heter det Alpine Snow i alla fall. Och jag vet inte om de här har ett nummer, men det står 19 här under, så jag vet inte om det är det i så fall. Jag är jätteglad för det här, för att jag behövde verkligen ett nytt vitt nagellack. Jag hade önskat mig ett Fit Me puder som hör upp med mitt foundation. Men min pappa kan inte skilja mig på puder och foundation, så jag har köpt ett foundation istället. Men det är i alla fall rätt färg, så att jag behöver verkligen den här i alla fall. För att mitt som jag haft tidigare tog faktiskt slut precis nu, så att jag kommer behöva den här. Så det var faktiskt jättebra att jag fick det i alla fall. Men jag gick i alla fall och köpte det här pudret som jag önskade mig sen några dagar senare. Och det är det här pudret som jag önskade mig, och det var nummer 315. Och det är då det vanliga jag fick med pudret. Men av min lilla syster så fick jag en Frida-tidning. Det var inte just den här, för att ja, jag vet inte vart den som jag fick är just nu faktiskt. Men ja, det var en Frida-tidning. Och det var ett soppuder också som hörde till. Så att det kan ju vara bra att ha om man till exempel ska ha i väskan eller... Ja, det här jättegulliga lilla hjärtat som fick jag av min farmor och farfar. Och ja, jag har inte riktigt bestämt vad jag ska ha den, men den är jättesöt i alla fall. Så att någonstans så kommer den hamna. Och då så fick jag också det här fina födelsedagskortet, det är så 17, och 700 kronor. Jag har använt 200 av dem redan, till att köpa den hatten som jag visade i min Halmstadshal. Tror jag det var, eller min hal i alla fall, senaste. Så att, ja, den här dagboken fick jag av min mamma, och jag tycker den är fett jäkla snygg. Och den är liksom lagom stor, och den är len och mysig, och den är, ja, alltså enkel och snygg. Men det enda som är dåligt med det är att den har inga liksom ränder, utan man, det är bara papper liksom, vilket är väldigt konstigt att det är, men skitbra i alla fall. Av min granne så fick jag de här uggleformarna, så det är såna här vanliga silikon bakformar som man kan göra massa olika grejer i. Så det var jättekul, jag får göra några såhär uggle sockerkaka eller någonting, jag vet inte. Sen så fick jag två skivor, och det är Eurovision Song Contest 2015 skivan, den officiella med alla låtarna. Och den här som är Absolute Music 78 med massa blandade artister. Jättekul, för jag har massa sådana där. Som ni kanske vet så samlar jag typ på sådana här Absolute Music och Absolute Summer skivor. Jag tycker det är jätteroligt att ha. Sen av Jana, min kompis som är med i min BFF-tagg-video. Om ni inte har sett den så kan jag länka den där nere. Så fick jag den här jättegulliga glasmuggen med lock på. Och sådana här solrör. Och i ljusblå, för det är min favoritfärg. Det visste hon, så det var jättegulligt. Och sen så hade hon fyllt den med... såna här mini Oreos, så att det älskar jag, så det är sjukt. Jättebra present faktiskt. Sist men inte minst så var jag iväg några veckor innan jag förlorade och köpte de här skorna med min mamma, som är slags present. Och det är, de är väldigt använda just nu, så att de är ganska mörka och skitiga, men det är ett par skor från din skor, från Market, från Market Attitude. Det är så där.
Och de kostade, jag tror de kostade 400 kronor, men jag är inte 100% säker på det. Jag tycker de är jättesnygga och väldigt sköna, förutom att jag har problem med den vänstra skon, för jag får jätteont i min lilltå för att det trycker så mycket. Men jag hoppas att det försvinner snart. Så det var allting, jag är jätteglad för de här presenterna. Det var en jättebra födelsedag och jag kan inte fatta att jag är 17 år redan. Det är så sjukt, nästa år är jag liksom så här 18 och myndig och allt där och rösta och... Så det är ganska sjukt att tänka. Så tack allihopa som har gett mig en present. Och tack alla ni som prenumererat mig. Så det gick jättemycket. Glöm inte att kolla in min blogg. No.se/linni. Eller är det kom? Jag länkar den här nere i alla fall oavsett. Och där finns det massa bilder från konserter och sånt jag varit på. Senast var det Little Mix som jag såg på sommarkrysset, och det finns bilder därifrån. Och imorgon så ska jag åka till Gävle, så det kommer komma bilder därifrån sen. Så vi får hålla utkik. Hejdå!